Verktyget för uppgifter i Canvas är enkelt att komma igång med och har många möjligheter. I den här filmen ska jag bara visa dig grunderna. Som alltid så är det bra att utgå från modulsidan när du lägger till en uppgift så att studenterna enkelt hittar den och ser vad den hänger samman med. I det här fallet så ska jag ha en uppgift i det här första momentet så jag klickar på plustecknet i modulen och så väljer jag att jag vill lägga till en uppgift. Det är en ny uppgift och därför får jag skriva ett namn för den. Och så klickar jag på lägg till objekt. Den blir givetvis inte publicerad eftersom att den inte är färdig ännu. Utan jag tar och klickar på rubriken för att komma åt och redigera uppgiften. Och rubriken är alltså redan färdig. I nästa ruta kan jag lägga in en information om uppgiften. Och jag tycker det är en bra idé att vara tydlig med informationen i den här rutan. Så studenterna har den när de lämnar in. Det går bra att helt enkelt klistra in den beskrivningen av uppgiften som du har i studieguiden. Under rutan för beskrivning kommer en ruta för poäng. Canvas kan räkna samman bedömningar åt dig. Och det går även att kategorisera och vikta bedömningarna. Därför finns det en ruta för att ange vad högsta resultat på en uppgift är värt. Som Canvas fungerar nu kan studenterna se den här poängen på olika ställen. Och att det står noll, det ger ju inget speciellt bra signal. Men för enklast möjliga hantering i en uppgift som bara ska markeras som klar eller inte klar är det praktiskt att sätta poängvärdet 1. Lite längre ner anger du hur du vill att bedömningen ska visas för studenterna. Enklast är att använda den här som har fått den något olyckliga svenska översättningen färdig-ofärdig. Då kommer studenterna få en avklarad bock om uppgiften är markerad som klar och ett kryss om den inte är markerad som klar. En mer utförlig bedömning skriver du i kommentarer till inlämningen. Men om det ska stå ett bokstavsbetyg så väljer du bokstavsomdöme här. Och sen klickar du på visa betygsschema för att välja det betygsschema som ska användas och visas. Jag använder U till G. Och så klickar jag på färdig. Kom ihåg att bedömningar i lärplattformen inte är fastställda betyg. Betyget ska alltid föras in i LADOC. Rutan här mittemellan är lätt att missförstå. Den har ingenting att göra med om det är en gruppuppgift eller ej. Uppgiftsgrupper, det är om du vill gruppera olika uppgifter för att de ska kunna vägas mot varandra. Nästa ruta är mycket viktig. Ingen inlämning verkar ju konstigt, men det kan du använda om du exempelvis vill använda Canvas för att ge respons på studenters prestation vid ett muntligt seminarium. För att studenterna ska kunna lämna in online så måste du välja det. Och då måste du också ange vad som får lämnas in. Jag vill att mina studenter ska få välja antingen textinlägg där de klistrar in sin text eller ladda upp fil för att ladda upp en färdig fil. Här kommer inställningen för gruppuppgift. Det kommer vi att berätta om i en annan film. Kamratrespons eller referentgranskningar som det heter i den svenska översättningen är en bra funktion som gör det möjligt att dela upp de inlämnade arbetena så att studenterna får ett antal arbeten var att läsa och ge respons på. Det ska användas i mitt exempel. Jag bockar för begär referentgranskningar. Men sen låter jag den stå kvar för att tilldela referentgranskningar manuellt så kommer jag kunna fixa till det här lite senare. Allra längst ner talar jag om när uppgiften ska vara färdig. Och det skulle vara den 30 april. Och den här rutan, det är alltså den signal som ges till studenten om när sista inlämningsdag är. Om jag även vill låsa uppgiften så att det inte går att lämna in efter 30 april så klickar jag här och väljer 30 april där också. Och om jag sätter ett datum i den här rutan så låser jag uppgiften så att den varken går att se eller lämna in tidigare än det datum som jag eventuellt sätter här. Om det är någon student som har blivit beviljad ett senare inlämningsdatum så kan jag lägga till det. Jag behöver alltså inte göra någon extra inlämning för just den studenten. Utan jag klickar på lägg till här.
Och här skriver jag namnet för den student som ska få lämna in senare. Och så sätter jag det datum som gäller för den studenten. Och det som händer nu det är att den här studenten har på sig till 8 maj. Och i rutan ovanför har det nu ändrats så att det står alla andra ska lämna in 30 april. Och sen går jag allra längst ner och väljer spara och publicera. Och då ser jag som lärare just den inställningen som jag har gjort väldigt tydligt. Att jag har en student som kommer få lämna in 8 maj. Alla andra den 30 april. Om jag nu skulle vilja se hur det här ser ut för studenter så klickar jag på hem. Och så väljer jag studentvy. Och så öppnar jag inlämningsarbetet. Och då ser jag hur texten kommer att se ut för studenterna. Och jag kan se hur det kommer att se ut när studenten lämnar in uppgiften. Jag väljer att ladda upp en fil. Och så klickar jag på lämna in uppgift. Och så här ser det alltså ut för en student när studenten har lämnat in. Det står att uppgiften är inlämnad och det står precis när den lämnades in. Det går att se ytterligare detaljer här. Studenten kan ladda hem sitt eget arbete. Eftersom jag aktiverade den här uppgiften för kamratrespons så står det just nu att studenten har inte fått tilldelat något att ge respons på. Men så småningom kommer namnen här. Och när studenten har fått kommentarer så kommer kommentarerna att listas här under.